matchdebuten i SCF är avklarad. Du fick ungefär 25 minuter idag. Hur kändes det för dig där ute? Nej, det kändes blandade känslor egentligen. Det är skönt att få göra debut i Sandvik, men samtidigt tråkigt att vi förlorade. Så, ja, blandade känslor. Vad säger du om matchen då? Vi hade ju ganska mycket chanser. Alltså, ja, jag tycker vi dominerar egentligen andra halvlek. Och så får de ett läge, så gör de ett mål. Men jag tycker att vi dominerar matchen egentligen. Ni kom hem från Spanien igår. Ja, exakt. Hur påverkar det idag? Nej, det tror jag inte. Vi har haft lugna pass i Spanien och vi har fått umgås med varandra egentligen. Så det har inte varit, de har inte kört allt för hårt med oss. Så nej, det kändes okej i kroppen. Och som sagt, det är din första match idag. Vad är det som håller dig borta från spel hittills? Jag har haft en känning i baksidan, vänstra baksidan. Så. Hur kändes det idag? Ja, helt okej. Det är helt okej skulle jag säga. Ja, men då så annat. Jättebra. Tack så mycket. Tack.